1406 eller 6210. Beräkna utan räknare. Ska vi börja med A. Vi har 2 upphöjt till 4. Addera med A. 1, menade jag. Addera med 1. Så 2 upphöjt till 4 betyder 2. Multiplicera med 2. Multiplicera med 2. Multiplicera med 2. Addera med 1. Så har vi 2 multiplicera med 2 är 4. 6, 8 och sen 16. 16 plus 1 är 17. Ska vi titta på B. 4 multiplicera med 5 upphöjt till 2 addera med 15. Så har vi 4 multiplicera med 5 upphöjt till 2 betyder 5 multiplicera med 5 addera med 15. Så har vi 20 multiplicera med 5 är 100 addera med 15. Så har vi 115. 115. C. 6 upphöjt till 2 subtraherar med 5. Och 6 upphöjt till 2 betyder 6 multiplicerar med 6 subtraherar med 5. Så har vi 36 subtraherar med 5. Så har vi 31. Jag räknar den annan B. Det är 1407. Den här är 1407. Jag ska räkna B igen. Ja, så kan det gå ibland. Det är 10 upphöjt till 2, addera med 2 upphöjt till 3. 10 upphöjt till 2 är samma som att skriva 10 multiplicerar med 10, addera med 2 multiplicerar med 2 multiplicerar med 2. Det är 2 upphöjt till 3, så har vi 100, addera med 8, så har vi 108. Så den här är fel nu då. Jag vill inte sudda bort den. Jag ska läsa senare.